Bredvid Villa Villekulla bodde Tommy och Annika. De var 2 mycket snälla, väluppfostrade och lydiga barn. Och de gjorde alltid som deras föräldrar sa. De brukade leka snällt med varandra i sin trädgård. Men de hade ofta önskat sig en lekkamrat. Om någon ändå ville flytta in i det här huset. Någon som hade barn. Ja, som var så där 8-9 år. Vem är det där egentligen? Hon kommer tillbaka. Varför gick du baklänges? Lever vi inte i ett fritt land kanske? Får man inte gå hur man vill? I Egypten går alla människor på det här viset. Och ingen tycker att det är det minsta konstigt. Hur vet du det? Du har väl inte varit i Egypten? Såklart jag har varit i Egypten. Jag har varit överallt på hela jordklotet och sett mycket konstigare saker än folk som går baklänges. Nej, nu ljuger du allt. Ja, du har rätt. Jag ljuger. Det är fult att ljuga. Ja, det är mycket fult att ljuga. Men jag glömmer bort det då och då, förstår ni. Men vi kan väl vara vänner ändå. Ja, visst. Varför skulle ni inte kunna äta frukost hos mig förresten? Nej, varför skulle vi inte kunna göra det? Men först måste jag presentera er för herr Nilsson. Varför i all världen har du en häst på verandan? Ja, i köket skulle han bara gå i vägen. Och han trivs inte i salongen. Förresten heter han Lilla Gubben. Bor du här alldeles ensam? Visst inte! Herr Nilsson och Lilla Gubben bor ju här också. Ja, men jag menar... Men har du ingen mamma eller pappa här? Nej, inte det minsta. Men vem är det som säger till dig när du ska lägga dig en kvällarna och sånt där? Det gör jag själv, förstår du. Och om jag inte lyder då, så säger jag till en gång till, på skarpen. Är ni hungriga förresten? Nu ska här bakas pannekakas. Nu ska här vankas pannekankas. Nu ska här stekas pannekekas. Jag har alltid hört att äggula ska vara bra för håret. I Brasilien går förresten alla människor omkring med ägg i håret. Så där finns det heller inga flintskalliga. Nu tror jag hon ljuger igen. Ät innan det kallnar! Det kanske är dags för er att gå hem nu. Varför då? För om ni inte går hem kan ni ju inte komma tillbaka. Och det vore ju synd. Hej då, Pippi! Och tack för frukosten. Det var så lite så. Det ses imorgon.